Sivilisasjonen ubarmhjertig. Med sin damp og elektrisitet slår den i svagere raser til jorden uten hensyn. Vi kan ikke alltid forstå hvorledes dette går for seg, og hvorfor det må så være. Men det nå en gang sånn. Du må ikke færre Nolles. Jeg har, i løpet av sommeren 1889, med offentlig stipendium, bereist de egne hvor i lapperne i de senere år har slået seg ned omkring Femund, og derfra besøkt deres eldre bosteder oppover Namsskogene. Jeg har der på sted, samtidig med at jeg foretok innsamlinger av etnografiske gjenstander, drevet etnografiske og geografiske studier over lapperne. Jeg kom der, på sted selv, gjennom rent etnografiske slutninger til resultater som jeg senere har oppnådd å få bekreftet ved historiske undersøkelser. Det resultater som forhåpentligvis vil stille hva man vel tør kalle den lappiske folkevandringen mot syd i de siste 200 år, i dens rette lys. Uaktet Røros prestegjeld i våre dager har en ikke fåtallig befolkning av lapper, der selv gjør påstand på at være urbefolkningen. I likhet med hva deres stammefrender i Herjedalen antager om seg selv, der dog visse omstendigheter som peker hen på at denne tro må være aldeles uriktig. Det to omstendigheter som hurtig faller i øynene, og som i og for seg kunne betraktes som avgjørende for spørsmålet om den lappiske befolkningenes elde i Røros og Femundstrakten. Man savner, for det første, lappiske stedsnavnet, og man støder dernest ikke i fjellene på sikre lappiske begravelser og offerplasser. Så vidt jeg tør ha en mening derom, savner også Røroslappen alle tradisjoner. Det veldig deptig måtte dikte. Man må røkke skytten, røkke skytten. Man må ikke man kjøttstim det stedet, den gatan, jeg leverer ikke som guktige dikte kjætse. Bare båte. Ja, man må ikke da bygge, det ikke dikte bygge. Og så man vøynim, millidekere. Den jævlig, hvis det mye men gølene. Da må matten rekets side, den kjatse nålan båtene.
kaikta siie, götsiie, puedes götsiie, linna chatsin, se on muodakkukin ja arko sitten. Ja daftan täällä ajat, kun se vainaa, kun te täällä ei duomiedia, tjeksvuotsne duomiedia, kun se rektaa ställade, det riktigt att dålamat sami i rekta. Eller be enne båtamadan koksat. Att det lägger rakkamat att tjuri jätslakan sami väste då med dit. Men jag håller be aidasni eller be orremadasni på 10. Ja, man då i von dabbat det som manna båres skitten. Det mahtan luttnet åredejan. Jag vinet hjärtat hit. Omnia vervigent et veris, tempore florent, et totus fervet veneris, dulce divine mundus. O lyckliga lapp, som i världens ytterste hörn sålunda i det födolda lever väl, nöjd och oskuldsfull. Du sover här, under din renhud, fri från alla bekymmer, strider och trätor, utan aning om vad avund är. Mitt navn är Carl Linnaeus och jag blev av den kungliga vetenskapssocieteten i Uppsala antagen att den 2 maj 1732 resa till lappmarken och göra undersökningar om flora lapponica. Cur lapponus adeopedibus celeris. I Fauna Suedica från 1746 har jag klassificerat den skandinaviska population i 3 varieter. Fenones, Lappones och Göter. I Systema Naturae ger jag min vetenskapliga systematik och nomenklatur den mest omfattande och representativ presentation. Den mänskliga art anordnas under djurriket. Homo sapiens är dividerat i följande varieter. 1. Americanus rubescens. Rödaktig hud, svart hår, fri och glad. 2. Europeus albescens. Vit, sangvinisk, intelligent och innovativ. 3. Asiatus fuscus. Gulaktigt svart hår, melankoli och girig. 4. Africanus niger. Svart, lockigt hår, bred näsa, falsk, lat och sorglös. 5. Monstrusus. Lappar, hottentots, kinesiska och kanadensare. Högedle herr doktor Anders Retzius. Herr professor Nilsson berättade mig att herr doktoren haft den godheten att skicka mig en veritabel lappskalle.
Länge har herr doktor Waldenström lovat mig en sådan, men än har jag icke erhållit någon. Skulle herr doktoren få se någon sådan där uppe i Stockholm så vore jag dock belåten med att få dimensionerna av den längd, bredd och djuplek. Men det värsta är att man så lätt kan bli bedragen på uppgiften, medan man kan lätteligen få uppgivet en vanlig skalla för att vara en increasing infantilism. The jaw rejection of the lapse is their most easily identified specialization. Denne fremmede kultur i vårt eget land. Denne fremmede kultur i vårt eget land. Så navnet Norge, opprinnelige Nordveger, den nordlige vei, knytter seg til nordmennene og tilhører deres språk. Dette forhold der ei kan annet enn tiltale nasjonalfølelsen. Norge har ingen historisk tilværelse uten ved nordmennene. At der oppe på fjellsletterne måske vandrede nogle finner eller lapper med deres renhorder, kan man ikke kalle noen bebyggelse. For 4000 år siden kom nordboerne hit. For 2000 år siden kom samene. Når jeg leser norrøne tekster av forskjellige typer, både sagatekster, det kan være skaldedikt og eddadikt, det kan være diplom fra mellomalderen, lovene, så ser jeg at det står ganske mye om samene tross alt. Til sammen så er dette et temmelig stort materiale. Så vi har jo også denne myten, eller fortellingen om Harald Hårfagre, som er gift med Snøfrid, som er sørsame. Men i alle fall har de hatt en forestilling at å gå på ski, det er en samisk spesialitet. Som du sikkert har lagt merke til, så er jo samene i norrøne kilder av og til framstilt som jotner. Altså jotnerne er nødvendige i det norrøne universet. På samme måte som altså, samene er det. Altså de utgjør helheten. Det har jo vært en sånn tendens kanskje til å tenke at folk som driver jordbruk, driver industri, mer komplisert næringsliv er mer utviklet enn de som driver fangst, fiske, omstreifere, grupper som ikke er så fast knyttet til jorda og det fastboende. Altså det vi ville var jo å se på alle grupper og se på samspillet mellom gruppene, mellom de forskjellige næringene. Men det lå jo ikke noe sånn ideologi bak at vi ikke skulle skrive om samer eller skrive dårlig om samer eller noe sånt, som noen kanskje trodde.
Det er jo en historie som er fremstilt her som ender med det norske, da. Men det etniske er ikke problematisert her i det hele tatt. Og det er sånn at når noe ikke sies, så tas det til inntekt for at dette representerer majoritetskulturen. Det er det jeg finner litt problematisk. At inne i samlingen her så er det åpenbart ting som burde fortelle en historie om samisk kultur. Men det er ikke nevnt, bortsett fra i den siste måneden borte i vikingtid her, hvor det står noen hadde andre guder. Jeg synes det er leit. Det är ju så generellt att folk har ju kommit och gått från ena tiden till den andra och sen har det kanske varit miljöer som har varit öde en viss tid och sen har det byggt upp några människor som har varit byggt av det. Men det är ju så förhistorien ser ut helt generellt så att det är väl, så har det väl varit för det mesta. Men problemen kommer när arkeologin blir politiserad och det är ju inte bara i det här sammanhanget som arkeologin blir problematisk i politiken utan det har ju funnits många tillfällen när man har utnyttjat arkeologiskt material politiskt. Det finns förfärliga historier kring detta i vår nära samtid i Östeuropa och så vidare. Att arkeologerna vill gärna hålla fingrarna borta ifrån det där. Jeg har ikke problem med i og for seg å si at dette her helt klart kan tenkes, eller kan forsøkes tolket ut ifra det vi kan kalle en etnisk situasjon, at her er ulike folkegrupper som er ute. Men hva disse folkegruppene er for noe, det er jo da selvfølgelig spørsmål. De kan være sosiale, og det kan være mellom ulike folkeslag. Men det ligger ting i dette, i materialet som er delt opp, som vi kan spekulere på. Altså, vi kan jo ikke bevise noe. Det er ingenting der det står Made in Norway eller Sweden eller Sami eller hva det måtte være. Och sen upptäcka hur osynliggjord den samiska historien var i de här trakterna, då blir man ju också upprörd. Det har ju varit en otrolig utmaning, dels rena detektivarbetet att kartlägga vad som har hänt under den här yngre järnålder, äldre medeltid, middelalder som jag håller på med. Och sen försöka få andra att förstå hur tydligt och enkelt det var egentligen. Och hur svårt det var att tala om det. Jag blev ju illa attackerad. Dels försökte väl förringa värdet och metodiken och allt möjligt sånt där. Men framför allt det där att han hade ansett att det var en absolut gräns tvärs över skandinaviska halvön genom norra Jämtland, Ångermanland. Och alla samer norr om den och alla, om man nu kallar för svenska, och norrmän söder om den. Och den gränsen hade legat still i 3000 år. Från bronsåldern till nästan fram till våra dagar. Och den gränsen fanns där för att det inte var någon kontakt norr och söder om gränsen. Och en gång frågade de när jag träffade dem på ett seminarium, inte offentligt men efterfrågade, om det hade varit ett staket. Men han har inte så mycket humor så han uppskattar inte den kommentaren. Jag har skrivit en bok som heter Samiskt inflytande på nordiska språk. Men tanken är fortfarande alltför djärv eller alltför provokativ så att säga. Därför att det är absolut omöjligt att föreställa sig att samerna på något sätt kunde påverka Nordens kultur eller nordiska språk.
Så det finns ett företeelse i östnorska, i trönska och i svenska dialekter. Det är en slags assimilation, vokal assimilation. Då säger man till exempel inte veta som i svenska, utan borto som i Trøndelag. Det betyder att när samer talade nordiska, då talade de med en samisk brytning och hade långa konsonanter överallt. Och området av detta drag sammanfaller med området av samisk moderspråk. Det dukker opp flere og flere kulturminner også i Sør-Norge, som kan være samiske, og jo flere indikasjoner vi har, jo mer reelt er det jo å diskutere i hvor stor grad det samiske har vært en del også av kulturen her i Sør-Norge. Det er jo det at det er veldig mange muligheter for hva som kan dukke opp av funn senere. Det kan faktisk være at vi har oversett en del ting, at vi ikke vet hva vi nødvendigvis finner. De runde tuftene i Hallingdal for eksempel, disse svake vollene, de er jo nesten unnselige, og hvis ikke du vet at du ser etter de, så er det veldig lett å gå over. Det funnet av boplassen ved Aursjøen, det var på en måte startskuddet, tror jeg, og en vekker for veldig mange.
Det är en ordlista som kommer ifrån 1770-talet. Den innehåller ungefär 1600 samiska ord. Att den nog kommer ifrån Valbo utanför Gävle, alltså bara 100 kilometer norr om Uppsala. Den där ordlistans ursprung och var den kommer ifrån geografiskt har varit omdiskuterat. Ett ord, det står så här, kosen mielehkikrasi, alltså kons mjölkgräs, men det är översatt till latin med balota nigra. Ju mer man går norrut och västerut, desto ovanligare blir växten i fråga, och den har sin nordgräns enligt botanikerna i höjd med Gävle. Så att ett enda ord, en enda betydelseuppgift kan alltså fixera ursprunget. Och det skrev då en gammal lärare till mig för övrigt i en kritisk anmärkning till vad jag hade skrivit. Både Svanberg och jag var tydligt påverkade av Inger Zackrisson. För Inger Zackrisson hade ju skrivit om att en del gravar från 1100-talet i Härjedalen skulle kunna vara samiska. Alltså helt annat område och en period som ligger 500-600 år efter. Men det är som att man har en panisk förskräckelse att tänka tanken att det skulle ha kunnat finnas någonting samiskspråkigt längre söderut och tidigare.